Jimmy Eriksson. Ditt år som årets skott 2016, det börjar nu. Hejsan, mitt namn är Jimmy Eriksson, vinnare av Årets Kock 2016. Snart öppnar anmälan för Årets Kock 2017. Och jag tror det som krävs för att vinna Årets Kock är disciplin, att våga lägga ner tiden som krävs för att verkligen vinna, att ha förutsättningar, personer runt omkring sig som supportar och ger feedback. Årets Kock har gett mig otroligt många möjligheter. 1000 dörrar öppnas för att gå den väg man själv vill gå. Så våga satsa på Årets Kock 2017.